Angelika Majewska är extra vaksam när hon handlar på apotek. Hon är rädd för att vara med om ett rån eftersom de blivit så många fler den senaste tiden. Jag vet att mitt apotek i mitt närområde har blivit rånat ett par gånger. Och det känns väldigt otryggt. Och apoteksrånen har ökat kraftigt de senaste 2 åren, från 8 till 37. Ja, rånen är tyvärr då som vanligt relativt brutala. Man går in och hotar sig fram med vapen ofta och kommer över de här produkterna. En förklaring till ökningen enligt Svensk Handel är att det blivit svårare att få vissa mediciner utskrivna och att fler psykiskt sjuka inte vårdas på sjukhus och får medicin den vägen. Ja, vi kan ju se en tydlig koppling mellan de här ökade rånen och drogmissbruk. Det som rånas är ju framförallt narkotikaklassade preparat och mediciner som används när man missbrukar. De apoteksanställdas fackförbund Unionen vill nu att det införs fler åtgärder för att skydda personal och kunder. Bland annat genom att rånskydda apoteken på samma sätt som systembolagen. Man ser till att man har koll på hur kontanthanteringen ser ut. Hur man hanterar sina eventuella bakdörrar, personalingångar, att man har fungerande belysning, att man har larm och att man har en beredskap för att om det händer, hur hanterar man en situation? Hur gör man när man står och blir rånad och hur hanterar man efterarbetet?